Tjena tjena kompis, nu blir det kommentar här igen. Jag ska prata om det jag tror är ganska säker på var den värsta tiden i mitt liv. Den här grejen kan verka rätt löjlig för de flesta, att det inte är någon farlig grej, men för mig så var det fruktansvärt illa. Så vad som hände var att de hade ju byggt en ny åkattraktion på Liseberg, och den hette Uppsvinget. Och det är, som ni inte vet vad det är, så en jättestor tryckluftdriven gunga. Man gungar så här och svingar sig på båda hållen. Och man sitter fast med en knäbygel helt enkelt i knät så här. Och ingenting annat, inga axelbyglar och sånt där. Men jag åkte ju dit till Liseberg med min mor och far där en sommar. Och skulle gå där och åka grejer. Och då var vi uppe på berget och såg den här uppsvinget. Men jag vågade inte riktigt åka den för att jag tyckte den såg så jävla läskig ut. Men sen så tänkte jag inte mer på det. Vi åkte lite andra grejer, hade roligt så där. Sen när vi kom hem, då började jag fundera på att jag kanske skulle ta och moda med att åka det där uppsvinget nästa år. Och det är ju lång tid nästa år. Men jag började i alla fall kolla på lite så YouTube-filmer och grejer om den. Såg filmen när de åkte den, jag tyckte det såg ganska läskigt ut. Jag läste lite kommentarer så där. Men än så länge så var det ingen fara med det här. Sen sa jag det, när jag skulle åka till Liseberg nästa gång, då sa jag till mina klasskamrater, jag ska åka uppsvinget. Jag sa till mina föräldrar, jag ska åka uppsvinget. Så hade jag en kompis där i skolan i högstadiet som sa det att ja, det där är min favoritattraktion, så det tycker jag du ska åka. Sen när vi kommer till Liseberg nästa gång, då går vi upp där på berget och jag står där med min far och bara ser på uppsvinget. Jag kände bara den här isande känslan när jag ser den. Det ser helt fruktansvärd ut. Jag håller på att dö av skräck. Och jag ville ju så gärna åka den. Och jag kände att jag borde åka den. Men jag kom inte över tröskeln. Och min far sa, kom igen så åker vi den. Och min mamma höjde på mig. Och jag kunde bara inte göra det. Och jag började må pyton. För jag hade kämpat i ett år. Liksom väntat på att få åka. Och jag bangade ur. Och jag blev så mycket peppad. Och ändå klarade det inte. Så att jag var ganska ledsen. Där på kvällen när vi drog tillbaka till hotellet. Sen så var den dubbelad dessutom, så när jag var där andra gången så kunde jag fan inte njuta. Jag var så jävla rädd för uppsvinget. Och så jävla rädd för att... Det som hände i mitt huvud efter den här gången, det var att jag tänkte så här att... Jag kan inte vänta ett helt liv utan att åka uppsvinget en enda gång. Någon gång kommer det hända. Och när det händer kommer jag dö av skräck. Jag kommer vara fruktansvärt rädd. Men jag är säker på att någon gång kommer det hända. Den kommer ju stå där kanske 30 år eller någonting när den försvinner. Så att... Då tänkte jag... Det kommer att komma det här. Men jag var så jävla, jag kunde inte göra det just då. Sen när vi åkte hem efter andra dagen, då mådde jag skitdåligt. Vi åkte ut till landet, sommarstället. Jag mådde pissdåligt. Jag bara tänkte på det här misslyckandet. Hur jag hade failat med att åka. Någonting som jag borde ha åkt. Någonting som jag hade peppat mig själv från att åka. Jag var ju ganska liten då. Och en grej som jag gjorde så här, bara för att kul, man lekte lite sen när man var liten, så jag var inte så jättegammal då inte. De hade en stor sopkvast, man kunde svinga sig som uppsvinget, det var, tyckte jag var lite kul innan så här, men då kunde jag inte göra det, jag kunde bara inte ta det. Det var liksom, jag tänkte bara på misslyckandet, så den kvasten var inte förknippad med någonting kul längre. Jag förknippade med ren pain och terror. Så jag kom hem igen så började jag titta på filmer igen. Jag läste kommentarer, vissa kommentarer var glada och positiva, så att man var den roligaste åkattraktionen på Liseberg. Andra var, det var jätteläskigt och man sitter bara fast i knät och det känns som man ska flyga ur och höll på att dö. Jag kollade på filmen och tänkte bara, hur kommer det kännas åkaren? Ibland så känns det som att jag skulle klara det, ibland känns det som att jag inte skulle klara det. Men vet vad som hände? Jag började drömma mardrömmar om uppsvinget som in i helvete. Jag drömde mardrömmar, ungefär en gång i veckan hade jag en uppsvinget mardröm. Ibland så var det mardrömmar, i enstaka tillfällen så var det faktiskt roliga drömmar. Men för det mesta så var det fruktansvärda drömmar. Och jag pratade om den här i bilen när vi åkte och sa det att man behöver inte åka, jag slipper, man behöver inte tvingas åka sånt där. Om man inte vill så vill man inte. Men mina föräldrar sa det, ja du behöver inte, men jag tror du skulle tycka det var kul. Jag bara kände, nej, jag kommer jag var tvungen att göra det, rätt vad det är. Och jag kunde inte gå en enda dag utan att tänka på det. Varje jävla dag plågades jag av tankarna på uppsvinget. Det var så in i helvete jobbigt. Jag såg på mer filmer, drömde fler mardrömmar, tänkte på den varje dag. Ibland tänkte att jag ska inte göra det. Ibland så tänkte jag kommer klara det, bara köra. Så då går det ett helt år igen. Och jag har haft mardröm på mardröm på mardröm om uppsvinget. Tänk på den varenda jävla dag. Sätt YouTube-videos, läs kommentarer. Så åker vi dit. Och jag säger att den här gången ska jag åka den. Och vi kommer upp där på berget och vet vad som händer.
jag klarar inte igen. Det så där var det. Det var liksom bara, man bara sjönk ihop. Jag bara kände skräcken. Kolla på den och tänkte att nu har jag väntat helt år till. Kommer jag vara tvungen att vara rädd ett helt år till nu utan åkan? Så jag tänkte det, jag måste göra det. Men jag kom inte över tröskeljäveln. Det var samma sak där. Vi var där 2 dagar och andra dagen. Jag kunde verkligen inte njuta. Jag mådde pissdåligt. Jag ville bara hem igen. Men när jag kom hem igen, då åkte jag ut till landstället igen. Och mina mardrömmar fortsatte. Jag mådde fortfarande svindåligt. Jag tänkte på den varenda jävla dag. Jag pratade om den. Kände hur det bara isade i kroppen. Jag visste att jag kommer behöva göra det rätt vad det är. Men jag tordes inte göra det. För tillfället i alla fall. Men jag var så säker på att jag kan inte vänta helt liv utan åka. Och det var det som var så jävla jobbigt. Och hade misslyckats igen. Så jag läste kommentarer. Såg filmer. Drömde mardrömmar. Pratade om den. Tänkte på den. Varenda jävla dag hade jag någonting med uppsvinget att göra på huvudet. Och det här var ju förskräckligt. Det var liksom ett helt år till där jag verkligen led. Det var skitjobbigt. Visst, jag var glad emellanåt också. Men under vissa tillfällen varje dag så kom det här på tankarna. Och då var det jävligt jobbigt. Det var liksom så här att bara jag var inne och kollade på Lisebergfilmen. Liksom kollade på en Flumride-film. Vad kom upp i huvudet då? Uppsvinget. Om jag kollade på Lisebergbanan-film. Vad kom upp i huvudet? Uppsvinget. Allt det där liksom. Det triggade uppsvinget. Så när vi skulle dit nästa år, då sa jag till min mor att du måste tvinga mig åka den här gången. Om jag börjar fega så måste du peppa mig så att jag gör det. Den gången så åkte jag dit med mina två kusiner. Och min brorsa också, vi gick på Liseberg. Och ja, när vi stod på parkeringen, då sa jag och kollade upp på honom och sa jag kanske inte kommer Toras åka den. Men då sa min mor att jo då, det ska du göra. Du måste. Så gick vi in och först åkte vi lite andra grejer, typ Shanghai, och vi åkte lite så här spinrock. Och när vi stod liksom i spinrockkön, då kollade jag upp mot uppsvinget, men den rördes inte. När vi gick runt i parken kollade jag upp mot uppsvinget, men den rördes inte. Och sen så det sista vi skulle göra var att åka Colorado. Sen skulle vi upp och åka uppsvinget och det typ bara sådär liksom. Skiträdd var jag, för jag visste att, alltså du kan tänka dig, det är som att man skulle hoppa fallskärm för första gången när man är skiträdd för det. Man vet inte hur det känns, man är ganska säker på att det kommer vara skitotäckt. Men ja, vi åkte i alla fall Colorado. Och sen så gick vi då mot uppsvinget, jag kollade upp mot den, rördes inte. Så åkte vi upp för rulltrapporna och sen kom vi fram till den. Och då sitter en skylt där, stängd. Den var stängd. Men då hände det någonting. De öppnade den precis när vi kom. Och jag var den sista som kom in i kön. Jag var den sista som kom igenom vändkorset och fick åka den. Och när jag hade gått igenom vändkorset så kände jag direkt bara att det var skönt. För nu vet jag att om några minuter har jag gjort det. Nu går det inte att dra sig ur längre. Jag kommer att ha gjort det. Är den läskig på att jag aldrig mer åka, då har jag i alla fall testat. Är den kul så är den kul helt enkelt. Så jag satte mig i stolen och tryckte ner knäbyggen hårt som fan, tryckte jag ner den. Min kusin sa det, alltså du sitter ju och skakar Adam. Du får inte vara så jävla rädd, den är inte farlig. Det var liksom bara döden i mitt huvud just då. Och sen så började den, och jag satt på den där sidan som gör så att man tittar rätt ner för stupet också. Och så började den svinga, och först så var det ganska obehagligt, sen började den svinga mer. Och man tänker, hur fan kommer det bli när den svingar som mest? Och sen började den svinga som mest. Och vad visade sig? Det var ganska så jävla kul. Jag menar, det är fortfarande den läskigaste attraktionen på Liseberg. Men det var fan inte så att man dog utav den. Det var fortfarande kul, exciting. Det gick fort och det blåste. Det var häftigt. En riktigt frän attraktion helt enkelt. Så sen så gick vi ut genom vändkorset och jag var så jävla glad. Och vet du, det var nästan som att allting det där var meningen som det som hände den där dagen. För att om jag hade sett uppsvinget röra sig innan vi hade kommit fram till den, då hade jag kanske bangat ur. För att jag hade sett den in action. Jag hade sett hur jävla högt det var. Jag hade blivit skitskräckt när jag hörde de där lufttrycksljuden. Men i och med att vi kom med på första jävla omgången, att vi tajmade det så jävla perfekt, så kom jag över tröskeln. Och vet du vad? Det här var enda sättet att få bukt med en uppsvinget rädsla. Att faktiskt göra det. Kognitiv terapi heter när man utsätter sig för någonting som man är rädd för att få bukt med rädslan. Och efter det så har jag aldrig haft några uppsvinget mardrömmar igen. Jag har haft en jävla uppsvinget dröm efter det. Och det var ingen mardröm. Det var en kul dröm. Men du förstår. Det var bara bort i huvudet. Jag fick en mardröm varenda jävla vecka förut. Ibland 2 gånger per vecka.
Hela jävla tiden så återkom uppsvingsdrömmarna. Ibland kan man fundera på så här drömmar. Betyder de någonting? Alltså drömmarna kommer ju från hjärnan. Någonting i ditt undermedvetna eller medvetna, man ska säga. Så att till exempel så drömde jag en gång att jag tecknade en handritad animation. Och då innan jag drömde den drömmen så hade jag funderat jättelänge på att rita en så här frame by frame animation. Sen funderade jag på när jag vaknade. Betyder det här någonting? Då kom jag på att ja, det är nog så att jag kanske vill djupt inne göra en sån här frame by frame animation. Så då satte jag igång och gör det. Och den här drömmen om uppsvinget, den fanns här inne för att jag visste att jag ville prova. Det var därför det triggades hela tiden. Jag var rädd för det, men jag ville prova. Därför fick jag mardrömmar konstant om uppsvinget. Men nu är de bara borta. Jag har inte drömt en enda dröm om den på många, många år. Herregud. Sen var det också en sån här grej att jag hade en Hannah Montana-låt på hjärnan under den här tiden. Hannah Montana var en ganska bra serie, tycker jag. Det är många som tycker den är skit, förstås. Så att den... Sen är ju Miley Cyrus med den, men... Miley Cyrus är inget fel på egentligen, tycker jag inte. Hon har väl blivit lite mer ökänd nu än känd när hon bytte stil och så, men... Men hur som helst, det fanns en Hannah Montana-låt i alla fall som hette That's Why You Make It, som Let's Make It Rock. Och sen så var det något så här Let's Celebrate It efteråt. Och då tänkte jag så här, That's Why You Make It. Anledningen till att jag gör det är för att jag vill komma över min rädsla. Let's Make It Rock. Där... Ja, det är bara jag helt enkelt. Och sen Celebrate It. Det är ju alltså lyckan efteråt. Och vi gick ju Celebrate It. Vi gick åt batteriet 2.0 efteråt. Jag och mina kusiner. Det känns jävla bra. Så jag hade gjort det. Och jag åkte den fler gånger efter det. Och nu har jag till och med åkt Atmosfär flera gånger. När fritt fallen är jättehöga. Det är faktiskt Europas högsta fritt fall. Till och med den tog jag. Så att... Men det är så det kan bli. Det blir liksom nästan en form av tvångstankar, kan man säga. Tvångssyndrom som jag utvecklade. Och då menar jag inte att man måste göra saker. Men jag menar att jag hade liksom ett tvång att jag var tvungen att tänka på uppsvinget på den här dagen. För att de flesta, om de är rädda för en attraktion på Liseberg till exempel. Om de är rädda för kanonen på Liseberg, då gör man det bara inte. Då är det inte mer med det. Man behöver inte göra något det vill. Men för mig så var det bara... Jag måste göra det till slut. Jag måste göra det till slut. Och jag var så jävla rädd. Men sen visade det sig vara kul, så vad fan. Fan var det där alltså. Nej, jag vill tacka så jättemycket för att du kollade på den här filmen, kompis. Du får ha asbra, så ses vi. Hej! Oj, jävlar. Välte kameran. Hej.